God morgon och välkomna till TV Skandinavia. Jag heter Sven Hallberg, sitter på Hard Rock Café och jag har Neon Leon med mig. Hej. Så att jag snackar engelska and the Neon speaks Swedish. So everybody understand what we say. Vi sitter på Hard Rock Café och ja, varför gör vi det? Jo, vi är bara tröttna på att sitta i studion. Nej, vi vill byta miljö och det finns väldigt mycket att se och prata om när det gäller Hard Rock Café. Vi kommer ha massor med gäster också. Vi kommer ha en tjejgrupp som heter Ladyland. Ett engelsk-svenskt band som heter POW. Vi kommer få träffa Susses Orkester som har gjort stor succé i år. Och en tjej som heter Charlie som vi har träffat förut. Som kommer en alldeles ny singel som låter mycket ball. Vi kommer träffa Julio Iglesias. Vi kör lite repriser, lite favoriter i repriser. Julio Iglesias som Helen Arnesen träffade här tidigare. Vi kommer att se Cup Lexica klockan 10. Och vi kommer gå på godismässan som var årets godaste reportage har vi utnämnt till. You're watching TV Scandinavia and yeah, Neo. Tell us what happened. Rock and roll is the game. Neon Leon's the name. We got a lot of great guests. Ladyland, which in English we would say va, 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 voom. You know, a great girls band. A little bit of hard rock tjeja in Swedish, right? I can practice a little bit of Swedish. And some friends of mine that I know from London. Last year I met at the limelight there, POW, which I think you'll really like them a lot. So, that's it. Så vi ska prata med en kille som heter Pierre Hanell. Du är chef här. Ja, jag jobbar som restaurangchef här. Ja. Hör du Hard Rock? För det första, du har ju jobbat utomlands då, naturligtvis, på ett amerikanskt Hard Rock innan. Jag har jobbat på Hard Rock Café i Dallas bland annat. I Dallas, ja. Ja. Det måste man göra, va? För att det ingår i utbildningen, så att säga. Det ingår i utbildningen för de flesta här som jobbar på Hard Rock Café att när man har jobbat ett tag, så att säga, och vill göra lite karriär, så ska man ha gått ut och sett andra Hard Rock Café. Dels för att förstå filosofin bakom Hard Rock Café och andan, för den är lite speciell. Den är väldigt unik, om man säger, för restaurangbranschen. Vem startade Hard Rock Café och varför? Ja, den som startade Hard Rock Café, det var en kille som heter Isaac Tegret och tillsammans med en kollega som heter Peter Morton. Och de här killarna, det var väl egentligen från 60-talets hippievåg då, som de var ute och skaffade en egen guru, bland annat som heter Sai Baba då, som finns avbildad på alla Hard Rock Café. Anledningen att man startade Hard Rock Café, det är att man ville ha en restaurang som var öppen för alla människor. Det skulle, som vi säger då, love all, serve all. Vi vill alltså rikta oss till alla människor som finns ute i samhället. Inte bara de rika eller vissa fattiga eller vissa typer av yuppies eller annat. Utan det var meningen att en restaurang där alla var välkomna oavsett klädsel, hudfärg, ras, religion etc. Det är grunden. Du berättade förut att ni är väldigt noga med råvaror när ni plockar ut maträtterna. Det var ju så också, när man startade en sån här grej så var det meningen att det skulle bli väldigt hög kvalitet på hela alltihopa. Och därför är allting väldigt kvalitetsmedvetet och baserat i konceptet. Och det gör det att när vi jobbar med råvaror och råvaruhantering så blir det så att vi söker absolut den högsta kvalitet som finns överhuvudtaget att få tag på. Och våra hamburgare till exempel då, så är det rent 100% nötkött av högsta kvalitet, vad man kallar för i köttbranschen klass A. Och ni gör tester med jämna mellanrum för att se att det verkligen håller den här klassen. Vi testar våra kött i princip en gång i månaden för att se att det fortfarande håller samma kvalitet, för att inte själva bli lurade. Vi kör med nybakat bröd varje dag, hamburgbröd och så vidare. Vi gör allting själva, dressingar, sallader och precis allt. Och pommes fritesen, den är färsk, det är inte fryst pommes frites, utan ja, det är en grej som har funnits i Sverige i cirka ett år ungefär, och vi kör med färsk pommes frites. Det har olika fördelar, det drar åt sig mineralolja och vi friterar det i vegetabilisk olja så även vegetarianer kan äta. Det smakar bättre också. Det smakar mycket bättre. Ja. Det här som hänger på väggarna, det här är ju ett rockmuseum egentligen. Här finns Beatles autograf till exempel, med John Lennons autograf, måste vara värd hur mycket som helst idag. Exakt. Isaac Tegret hade ju ett personligt kamratskap med de här i Beatles-gruppen. Det är mycket Beatles, men det är mycket av allting, jag vill säga. Jimi Hendrix, ja, alla legender finns representerade här. Det här måste ha varit oerhört mycket. Det är säkert värt en hel del, Det här tror jag är ett missförstånd. Det är många som säger det, ja men Hard Rock Café, det finns lite överallt. Det finns på Mallorca också, men det gör det inte. Nej, Hard Rock Café finns idag exakt 13 ställen. Och det håller på att öppna ett i Sydney, som ska öppna nu i januari, februari. Det kommer sen att öppna ett i Houston och ett i, ska vi se här nu, Boston också. Med på gång. Men det finns piratställen som kallas för Hard Rock som inte är det också. Ja, just det. Det fanns ett piratställe i Cancun i Mexiko som Hard Rock Café köpte upp och gjorde om till riktigt. Och jag tror att det finns något ställe i Paris har jag hört talas om också.
men annars så, mig vetligen, så finns det inga andra i dagsläget. Det har funnits ett i Sydney också, men det är också nedlagt. For you viewers out there, I wish you a Merry Christmas. Ett, ja, det måste vara det absolut populäraste albumet 88. Det var i alla fall Orups. Inte solo-debut, för att han har ju funnit på skiva innan, även om man tror att det här är hans första många gånger. Han var med i gruppen Intermezzo bland annat. Här har vi Jagad av vargar, Hunting by Wolves, Orup. Yes, a little bit of svensk soul, and it funky now. Thank you.
secret. All right. Do you like that, Neil? Yeah, I think they were really good at the Smithsonian of rock. Ladyland, är någon som gillar Jimi Hendrix? Ja då, det gör vi ju alla. Fast det är ingen förebild så där. Men vi gillar Jimi Hendrix. Hur länge har ni funnits? 3 år. Vem skriver låtarna? Anna och jag tillsammans. Och Anna, vad har Anna för idoler? Eller förebilder? Ja, ingen speciell. Sådär, mamma och pappa. Ja. Det var de flesta har. Nej, jag har ingen speciell. Har ni gjort någon platta ännu? Nej, det har varit strulande hit och dit som det alltid är i den här branschen. Men kanske framåt januari, februari så hoppas vi får göra en platta. Det finns alltså tillfälle om det är någon skivbolag som tittar och ringa till TV Skandinavia. 08 301 300 och jag ska ha 10%, okej? Okay? Men det var jobbigt att inte göra så många. Alla måste säga något. Ja. Det känner jag igen från TV. Det stämmer. Så annan frisyr då? Ja, jag ser lite 40 år äldre ut eller så. Damorkestern. Ja, det stämmer bra det. Varför började du spela med Kurt Olsson? Därför att det var fattades en tjej där. Eller snarare var det en kille som spelade lite där och det finns ingen anledning att en kille i en damorkester. Ja, de gick ut och sa att det fanns inga tjejer som spelade gitarr i Sverige. Nej, det stämmer. Men du var lite förbannad. Jag blev lite sned där och tänkte att jag kan. Jag ska. Jag vet, första gången jag såg det var på Ritz, tror jag. Och då sa de innan, det låter ungefär som Bangles, men det var ju inte helt rätt. Men det blir så, man är en tjej, man ska jämföra sig med. Gillar ni Bangles? Ja, jag tycker de har gjort många bra låtar, men jag har inte lyssnat så jättemycket. De har ju kommit ut med en ny platta nu och den har jag inte lyssnat på, men jag tycker de har gjort jättebra. Har ni mycket material i byrålådorna nu? Ja, vi har rätt mycket material. Det är väl det att den här typen av musik vi spelar, det är mycket 60-tal och sådär va. Så att det är väl inte, det är inte så kommersiellt. Så att vi håller på och grubblar på den stora hitten som snart kommer ut. Neon look jealous. He had to ask something on English. I think they're much heavier than the Bangles. Is it okay if I make an announcement? All guys, right? All right. They're looking for roadies now. Send in the TV Scandinavia, you know. And send your photo and your phone number and a tape of yourself, okay? And you'll judge it, right? Yeah, okay. What's your favorite artist? Mick Jagger. Mick Jagger? Mick, if you hear that, okay, send yours in too, you know, you might get a much better deal here. Okej, tack för att ni kom hit. Nu ska vi kolla på en intervju med Julio Iglesias som Helen Arnesen har gjort, som har gått tidigare här, som vi visar i repris eftersom det är nyårsafton och allting. Welcome to Sweden, Julio. And this is not your first visit here. You've been here many times, I understand. And what do you think of Sweden and the people here? Well, this is the second time in Sweden. Second time. I came to Sweden when you was in Minneapolis, so... And what I think about the people is, this is a very disciplined country. Mm-hmm. It looks very disciplined and it's very attractive people. They warm and they're happy. It looks like everybody here is excited for everything. So I'm excited to be here also. Nonstop has the difficulties that it was in English. It's the second album in English in my life. Mm-hmm. And I learned English in Minneapolis. Oh. You did? Oh, I so did. It took me 4 or 5 years to learn English. Uh-huh. Because they speak very slow in Minneapolis. Mm-hmm. Very slow, yes, yes. So that's what happened. I started to record the album 2.5 years ago and I finished like 6 months ago, which is a long time for an album. But at the same time, I was recording different albums in different languages. And Nonstop is a long album, too long album. Mm-hmm. Doesn't mean it's the best one, okay? I have a very impressive statistics here in my notes. You sold 680 gold records, 221 platinum, the first ever Diamond Award, which is more than 100 million records sold in 6 languages. And it's estimated that every 30 seconds one of your songs is played on the radio somewhere in the world. Aren't you tired? You believe that the statistics? Don't believe that thing. No. I'm not tired. With all the touring and boring interviews, don't you get tired? No. This is my profession. This is my life. I don't sacrifice anything for this. I think this is something that I've been fighting for all my life. It will be for me
another way if I would not do this business. I love my life. I love what I'm doing in music. And I will be a disaster in my life if one day I should stop. You sing in six different languages, I've heard. Do you speak all those languages fluently? Well, I speak languages, yes. Not so good, but I speak languages. I think it's easier for me to sing because I have the phonetic words in front of my eyes and I can read it. Mm-hmm. But I try to speak the languages as much as I can. Mm-hmm. Where is your home? I know that you've been traveling a lot and you do interviews and tours. But where is it? Where's your home? Do you want to have a home too? That question's coming later. My home is in the moon. I don't have a home. I have places. I have places that I feel more comfortable, but I don't have really a home. Home is a place where you have your memories and your family and everything. I don't have a home. No, that's the truth. I have places where I can feel much more comfortable than the others, but also not so many. I have a place in Miami and another one in Argentina. Mm-hmm. But I have a very beautiful place in the moon. I'm 72 years old, and I look like 40. Yeah, you look very good for a 73-year-old, I must say. Have you had facelifts? Yeah, five. Five. Wow. What I do is sporial and not my facelifts. I just go on the swimming pool, I play everything. I just do exercises. You do exercises too? Oh, yes. Everybody should do exercises. This is the most important thing for anyone, to do exercises every day. Do you eat healthy food and things like that too? Yes, I'm healthy at much again. I have discipline. I told you, 72 years old, you don't have discipline, you're very difficult. You do a duet with Stevie Wonder on this album, and you've done many other duets with Dana Ross and Willie Nelson, and that's it, right? Yes. Is there someone else that you'd like to do a duet with that you haven't done yet? We should do the duet, you and me. You're known as a very professional and friendly and nice person, but aren't there any little scandals in your life that you could tell us about? Scandals. The next one we had to add together. That is scandal. Well, it was a good try. I never had scandals in my life. Are you? Do you have? No. Can we start one in front of the cameras? Oh, I don't know about that. Well, that's about it. That's all I had to ask you. I want to thank you very much. Okay, that's all the scandal we have. Thank you. Can I have your telephone number? Yeah, that is, sometimes, you know, we see me with beautiful girls, I don't even know the telephone number. Thank you very much for coming here. From my mouth, from my mouth, from my mouth. What shall I kiss? What shall I say? How shall I act to make you linger? Shall I give up in tears, or is there a light? Show me my mark, and show me where I stand. Flying south. Is
You saw Europe at the Beacon Theater in New York, their American debut. Yeah. It was great. It was? It was like Beatlemania. I was like, oh, proud, even though I'm not Swedish, I was proud. I said, hey, Europe. But all kommer hjälpa också, han har varit superstitious. Ni kollar just nu på TV Skandinavia. Och kolla! Hej! Okej, här går vi vidare och tänkte titta på några av årets bästa videos. Och det är väldigt subjektivt vad som är bästa video, but I think one of the best Swedish videos this year. Oh, Trance Dance. Yeah. Ah, Trance Dance. You're gonna get it. Du ser och hör TV Skandinavia som sänder ifrån Hard Rock Café här på nyårsafton. Vi tyckte det var behagligt att byta miljö. Jag heter Sven Hallberg och det här är Neon Leon. Yeah. Neon, did you see the movie Dirty Dancing? Oh, yes. I saw it 3 times, as a matter of fact. My girlfriend said to me in New York, she says, oh, you must see this dance. I was a little shocked at the beginning, you know, I was like, what? But you see it 3 times. Yeah. You're romantic. Yeah, yeah, I was romantic at the time, you know. At the time I was romantic. It was very good. Här har vi låt från filmen i alla fall. Number 9, come in, number 9.
engelsk band som bor i Sverige. Chance heter låten som är deras debutsingel. Jag ska se om de dyker upp här. Okay. Hi guys. Hi. We got Billy Rocker. Rogue Mayhem. Rogue Mayhem and Albert. Yeah. And Albert there. Albert B-Boy A. Hey guys, long Hi, time Lila. Since London. Yeah, long time, yeah. See, where was that? Limelight. That's right. Yeah, the VIP room. Was good. What was you doing there? Oh, you know, snoozing, as they say. So what's the future plans? Well, the future plans is to, we want to smash down the music business and give birth to a new generation of bands. Because we know that there is good music out there, and it's like we're sick and tired of all these people with like wax-filled ears in record companies who've got nothing to do except like, you know, waste people's time. Well, that's what it's all about. So what do you think about your European continental debut and Scandinavian debut? I think it's great. Yeah, it's really great. Okay. Yeah. We love skiing. Skiing? Yeah. This guy's skiing. I tried skiing. Horrible. Albert. Yeah. Where are you from? Sweden. Are you from Stockholm? It's from Brixton, really. It's just making out. Yeah. Uh-huh. Okay. Any final statements or what is this? Oh. This is tea. Tea. Swedish tea. Yeah. That's right. So, this record, will it be available soon or? Hopefully it should be available in January. Yeah. In January. And you're going to be doing a tour, starting soon, in Oslo. Huh? Yeah, it's going to be like about 20 or 30 gigs starting at a place called Sardines in Oslo in, I think about the 29th of January, you know, which is going to be going through Sweden, Denmark, Finland, Norway, and everywhere else, like in Scandinavia. There is anywhere else. And that's what the plans are for the future, you know. But at the moment, we're intended on releasing our 7-inch mix of our single, which is the one you just heard, sometime like in January. But at the moment, we're having like trouble trying to find distribution for it and stuff like that. Because we're the ignored band. We've been the forgotten band, you know. No one like has ever sort of, tried to help us except ignore us. And so we're sort of doing it ourselves. We're independent. So that's the plans for the future. I guess that'll be changing soon. You can see Pow around January 29th in Oslo at Sardines. So. Or tonight at Restaurant Tirol in Grunelund. We're doing a secret gig there. So if you come down and say you're a friend of Billy Rocker's, he might let you in, if he's sober enough. Okay. So, you know, come and share your new year with Pow. Direct from the London Underground. Yeah, Brixton. The tube station's Brixton, so, you know. Used to be Leicester Square. Come down to the fridge. We'll be right back.
ger du dig av, jag blir kvar. Just like the ones I used to know, where the tree tops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. With every Christmas card I write, may your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Merry Christmas and Happy New Year. Neon Leon, White Christmas, världens mest sålda platta. Viewers out there, I wish you a Merry Christmas. Hi, this is Melissa Etheridge, and my idea of a wonderful Christmas gift is something that you make, something that you create yourself, and that makes for a real nice happy Christmas. Det här är TV Skandinavia som sänder ifrån Hard Rock Café i Stockholm. Det är nyårsafton och vi håller på att spela våra favoritlåtar från i år. Och nästa låt, next song, is perfect. That's right, by Fairground Attraction. And it's perfect. Ett stort problem i år, det har varit alla stölder av takter och låtar. Och ja, överhuvudtaget har man stulit väldigt mycket från skivor. Och det är tack vare samplingstekniken.
and just tell them that it steals a lot in this business. Yo! By this sampling. Oh, yeah, that's right. Well, how about we leave some examples here? Eric B. and Rakim, Paid in Full. Yo, homeboys. This is a journey into sound. This is a journey into sound. A journey which along the way will bring to you new color, new dimension, new value. When all is ready, I throw this switch. Pump up the volume, pump up the volume. Pump that bass. Interrupt this broadcast to bring you a special news bulletin from our on-the-spot passport. Oh my gosh. The music just turns me on. Thinking of a master plan. Death with the record. Death with the record. Thinking of a master plan. Death with the record. Death with the record. Thinking of a master plan. Cause ain't nothing but sweat inside my hands. So I dig into my pocket, all my money spent. So I get deep up, still coming up with lint. So I start my mission, leave my residence. Thinking how could I get some dead presidents? I need money. I used to be a stick-up kid. So I think of all the devious things I did. I used to roll up, this is a hole up. Ain't nothing funny, stop smiling. We still don't nothing move but the money. But now I learn to earn cause I'm righteous. I feel great, so maybe I might just search for a 9-to-5. If I strive, then maybe I stay alive. So I walk up the street, whistling this. Feeling out of place, cause man, do I miss a pen and a paper, a stereo, a taper. Me and Eric being a nice big plate of fish, which is my favorite dish. But without no money, it's still a wish. Cause I don't like to dream about getting paid. So I dig into the books of the rhymes that I made. So now it's a test to see if I got pulled. Hit the studio, cause I'm paid in full. Volume, pump up the volume. Wait a minute, you better talk to my mother. This is typical for the record business too. I mean, it's so serious. This steel. I mean, a trumpet for a second. People like, are, oh shit! Yeah. It's like a yeah. It går bra. Can you see the house or something? Jag ylar som en varg.
Dansar i månens sken med Sussis orkester. Och här är en av Sussis orkester, Sussi Tapper. Ja. Tja. Du heter? Jag heter Gunnar Skoglund. Sussi, du låg på ett annat skivbolag förut, för några år sedan. Ja, via Metronom. Ja, just det. Då hade vi ganska, gick det ganska bra för den LP:n du gjorde där. Ja, den första LP:n gick det bra. Den sålde väl runt 10 000. Det tog väldigt lång tid innan den här kom. Det här är alltså tredje. Det här är fjärde. Fjärde till och med? Ja. Ja. Varför så långt uppehåll? Eller kanske det har varit? Det var väl bara ett år som vi gjorde uppehåll när det gällde LP. Så att jag har faktiskt inte varit någon större uppehåll. Nej. Du skriver musiken eller gör ni det? Nej, jag skriver texten och så Gunnar och Lasse Karlsson och skriver musiken. Vad är det viktigaste när ni skriver text och musik? Vad är det liksom... Det är nog det spontana, känslan att få fram direktheten nu liksom, ur det man vill ha fram. Jag vet inte om man ska säga, när vi skriver musiken då, så jammar vi fram det oftast. Vi hittar en liten melodislinga och harmisar och sådär. Så börjar Sussi bläddra sina textpärmar som hon har skrivit ihop. Sen så pusslar vi ihop det. Det är kul hela tiden, det är det viktigaste tror jag, för oss. Det som präglar Sussis orkester väldigt mycket, det är ju Sussis röst. Den är speciell. Känner du låst av det när du skriver musiken, att nej. Ska låta Sussis orkester om det? Nej. Utan det, när vi skriver, då blir det liksom... Men vi går aldrig in för att liksom bestämma någonting i förväg om att nu ska vi göra så eller så. Eller vi gjorde så på förra plattan och det gick ju bra. Utan bra melodier, bra texter hela tiden. Och så sätta ihop det till en enhet. Då. Det är det som är det viktigaste. Tycker du att ni lever i något sånt här ingenmansland? Jag menar, ni är inte Lili och Sussi... Kör det direkt.
Och ni är inte Ulf Lundell heller. Känns det viktigt liksom att man har en nisch, att man är ett koncept i den här branschen? Ja, det tror jag är väldigt viktigt att man har en egen grej liksom och kör sten på den. Att man inte börjar liksom bry sig för mycket vad som är hipp just nu och trender och sånt där. Utan jag tror det är bäst du att känner köra konsekvent på det man... liksom att du alltid har vetat vad du är för typ av musik du ska stå för? Ja, det kan man väl säga. Vi har gjort vår grej hela tiden. Det har ju liksom aldrig blivit styra utav några trender sådär medvetet. Men skivbolag ligger inte på sig att det borde vara lite mer så här nu? Nej, däremot så liksom tvärtom istället, utan de är liksom väldigt nöjda med det vi presterar, för vi skriver väldigt mycket material hela tiden. Vi har i snitt 30 låtar till varje produktion som vi väljer ut, och då har vi liksom valt bort ganska mycket ändå. Så att det är aldrig något problem med material och sånt där. Så de har aldrig lagt sig in om just de sådana grejer. Om du ska vara lite så här summarisk eftersom det är nyårsafton, vad har du för favoritplattor från 88? Singles är det Sam Brown, Stop. Annars är väl Fredag en stor favorit för mig. Uno Svensson sjunger helt underbart. Blir du en duett med honom? Det var inte så dumt. Vad är dina tre favoriter från 88? Tre favoriter? Oh, yeah. Traveling Wilburys tycker jag är bra. Fredag är också bra. Oj, tre. Jag kommer väldigt mycket bra. Det som är roligast tycker jag framförallt är att det börjar gå väldigt bra för svensk musik. Det händer, det kommer bra mycket, fram mycket bra artister och liksom gamla artister som också vaknar upp igen. Det går att sälja svensk musiken och det tycker jag är roligt. Alltså. Det är det bästa nästan. Och ni gör ju allting på svenska fortfarande. Ja. Så att ni försöker inte låta internationella... På det Nej, sättet. Men vi har ju skrivit, det finns ju i våra byrålådor finns det originallåter på engelska också som vi ska skicka ner nu till Medem då, som är i slutet på januari nere på kontinenten, och lite eller, nya originallåter på engelska bland annat. Får vi se. Det finns ju intressen hela tiden utifrån, bland annat ifrån det stora bolag i USA, men det är så, jag menar, alla håller hela tiden på att snacka om det här utlandslanseringen, det är så stor apparat så det kan ta liksom flera år innan det händer något. Tillräckligt stor apparat att slå i Sverige. Ja, precis. Jag tycker det är rätt skönt att göra det först i sådana fall. Och det är ganska kul att göra det också. Nu har det bara lossnat ordentligt. Så det känns bra. Vad hände 89? Ja, bland annat ska vi på turné 17 februari fram till början på april. Och så ska vi försöka hinna skriva lite låtar emellan och sen blir det sommarturné. Någonstans som inte är spikat än här. Så det är nog full fart. Full rulle. Ja. Tack för att du kom hit. Gott nytt år. Tack detsamma. Ska jag börja? Ja, visst. God jul och gott nytt år, alla TV-Skandinavien-tittare. Eller var det så? Ja, det var det. God jul och gott nytt år, alla TV-Skandinavien-tittare. Så här brukar man sjunga. Nu är julen, nu är julen, och julen vara. Så ska man inte sjunga, man ska sjunga så här. Och grisen han går i ringen när korven blir till. Och grisen han går i ringen när korven blir till. Då blir det kall skinka, kall skinka, kall skinka vi får. Från din himmel ska du blinka i år efter år. Kall skinka, kall skinka, kall skinka vi får. Från din himmel ska du blinka i år efter år. God jul och gott nytt år, alla TV-Skandinavia-tittare. Hej då! Det här är en balsamsmusik, en blandning av hårdrock och funk. Do you like Dan Reed? Yeah, Get to You. Ooh, it's very good. Hot. Let's rock it up. To you, get to you, you got to.
gonna get to you. In my dreams, it's no wonder every man longs for you. I think about you every day, every hour, every minute, every second. I can't sleep at night, but the thought of your body makes my heart race faster. You see, I understand that you passion speaks in a different kind of way. I'm gonna get to you. Ni kollar just nu på TV Skandinavia. Och kolla! Hej! En, två, tre, fyra. Oh, you can feel it, night flight! We wish everybody who's watching TV Scandinavia a merry, merry Christmas and a happy new year from Lily and Susie. No! En, två, tre, fyr. Hej tomtegubbar, slå i glasen och låt oss lustiga vara. We're 220 Volt and we're wishing all you guys watching Night Flight a merry Christmas and a happy new year. Come on.
You know, it only comes once a year, as they say, so it's a very special day. People kind of start preparing for it maybe a month before. And usually it winds up the same way with a big party, maybe. Like if it's in New York, they'll have maybe Cab Calloway or something. And the most punky person. Oh, mille grazie. Oh. Det här är alltså Hard Rock Cafés sötaste servitris som... Wonderful. Serverar oss. Tackar. The most punky person will maybe even put on a tuxedo that night and have some champagne and their favorite person and go out and dance all night till maybe 6-7 o'clock in the morning. Do you eat lobster? Celebrate and, no. No? No, most people don't eat anything. They, okay. they only drink champagne and stay up all night and make noise and fireworks. And the most amazing thing I went to was in Times Square as 87 came in. And I'd never done this and I saw it on television. In the middle of Times Square, there's this tall building and has a lighted ball at the top. And they do a countdown. And when it gets to the bottom, it's New Year's. And it was 250,000 people all screaming at the same time and I was scared to death. Me and my girlfriend were like, oh God. We thought it was gonna be a riot, but nothing happened, but it was frightening. That's not Sweden, that's not Sweden. No. Ni kollar på TV Skandinavien som sitter på Hard Rock Café och vi kommer att träffa en tjej som heter Charlie. Vi får se och höra henne. Vi kommer att se ett reportage som vi gjorde under året här. Det godaste reportaget jag gjort, det var godismässan. Vi kommer att få träffa Kiss, det är också en favorit i repris. Det är nog det mest önskade reportaget, som man säger så. Det är massor av folk som har skrivit och ringt och vill se om det här. Vi var backstage med Kiss, något som är inte alldeles lätt att få göra. Men nu är det dags för Cup-lexika, eller Cup-lexika. Have you ever met Kiss or seen them on stage? I've seen them live and... I've met Paul Stanley a couple of times. Yeah. Ace Frehley, who was an old Kiss member. Här har vi dem, Kiss. Årets mest önskade repris. You wanted the and you got
flytta åt sidan, han kommer inte ut alls. Då åker vi på något annat hotell. Flytta åt sidan, allihopa. Jag bara som en gång. Inga problem, eller hur? Håll den så. Flytta åt sidan. Flytta åt sidan. Eric. Okay, Eric. I have to go. Hold on, you come out. Eric. Hi. Right, listen, no more now. Hello, how are you? Nice to see you. Cost us a fortune, and what we brought are some amplifiers and sweat. And yeah, and if you want fireworks, you gotta come to America. Change me, 'cause that's who I am. Eric never has a second cup of coffee at home. Get out of here. He's putting, look at him. Look at him putting that saccharin in the coffee. Look how he does that, with gloves on. Took me years to learn that, you know that. Okay.
Well, this is going to be a serious discussion. Pretty serious already. Hello. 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 What's your stop? Hello. Hello. Please sit down. Hutti hu, du är söt. Tack. Rompa coming in right over here. Hello. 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 So, are you ready for the show? Yeah, can I have a piece of paper? Yes, of course. Tack. Can I have a pen? That too. Jag ser att din rumpa. Some order here. You're on stage in 15 minutes. We're ready. Okay. Scrambled eggs, please. How do you like Sweden? The women are beautiful. Do you enjoy coming back? Every time we come back, we love being here. What's new with Kiss? Well, we have a... No, you started. Go ahead. No, it's all right. You continue. Demented or... No, it's 4 years since you were here the last time. And then Bruce was here for the first time. And now he's a full member in Kiss. He's a full member? Yeah. Bruce was always a full member. He just had to go through the field of battle, you know? Had to go through the mine course, the gauntlet. The gas. The gas. The bad jokes. Plenty of all that. He had to, you know, before actually knowing that he was a full-time member of Kiss, he had to actually go through and fight in the trenches and actually be there. His first experience, his first experience being in Kiss was right out on tour. Yeah. Gene Simmons. Yes, sir. What was it like? Huh? So, how do you feel? Like? Well, I ran the gauntlet and I got lost in the trenches. But Gene pulled me out because I was holding a cupcake and he smelled it and that's how he found what me. Famous thank rock you. Star was there? It's good to be what's back. What's the question? That's right. It's good to be back. I have nothing to say. You should take over, otherwise we're not going to go. Hello. Hello, Sweden. We are really happy to be here tonight. We love you. We love the rumpa. And I'm talking like this now. And I'm talking like this. And I'm changing I say, you are a suit. I say, jag gillar din rumpa. And let's rock boogie. And roll. And come on, Sven, let's boogie. Let's boogie. Let's boogie. Let's boogie. Okay. Okay, so we can start off. Yes, we can. Yes. We're not finished now. So, this November, you're releasing your next album in Sweden? Yes. It's actually an album we're real excited about. It's called Smashes, Thrashes, and Hits. It's 15 songs. Most albums nowadays don't have 15 songs. 13 of the songs are remixed, old songs, classic songs. There's a new version of Beth, with Eric Carr singing. Everybody keeps saying, when is Eric gonna sing? Eric is singing Beth. That's right. And if he survives the release of the record and Peter's wrath, it's gonna be incredible. That's right. Then there's two new songs, which will be the next two singles. And there will be videos for both of them. The first one comes out November 17th, a little before that, and it's called Let's Put the X in Sex. And it's a very good song. Mm. And your favorite subject? What? Yes. Sex. Well, spelling. Yeah, spelling. X in sex. Oh my. Bowling? So, you can dance to it. It's a good song. It's a great song. We recorded it. We're excited about it. We're going to shoot a video as soon as we get home. Mm. And then your next real album, or with all new songs, is you're starting that in January? I think so. I would think. We'll be in the studio. Mm. Hello. Catch Gene Simmons as he flirts with a woman. Please, I want to talk. I want to show one of your old videos. Well, not that old. Good. But Tears Are Falling, which you also are going to show tonight. Good. That's a very, yes. And we're going to be playing that song tonight also. And in the videos, you have to look real closely because there are very special rumpas
especially that we put in for our fans. What the boo, hell are you talking about? Boo! Boo! So let's look. Kiss is about rupas. Judge it for yourself. Here's Tears Are Falling. Your favorite subject, as I said, girls. I think eating and girls, and sometimes the two are the same. Eating donuts with girls. And I think life is about pleasure and making sure you have a good time. And I can't think of two better things to do, girls and eating. I remember you. And sometimes eating girls. Mm. Once you told me that you would never marry and you would never have kids. Some things. And now back to the news. Now another heavy metal video. You, now let's show another video. It's true. I don't think I will ever. Don't listen to them. It's true. I don't think I will ever get married. But some things you can't control. Some things happen whether you want them to or not. So your next question is, am I going to have a boy? Yeah. Yes, January I'm having a boy. The first one I know of. And now back to videos. Rock on. And
You know, it's going to be an interesting time. I'm going to buy him his own studded diaper, you know, black studded diaper. And I'm going to teach him every dirty trick I know. Every little girl, every little baby girl in America is going to be deflowered early. Back to heavy metal videos. So when he's 10 years old, you'll go touring with him? When he's 10 years old, I'm going to steal his girls. Oh, so that's why. Sure. But I need an. I've got to figure out what to call him so we can start a contest. King. Name Gene's boy. Sir King. I like that. King Simmons. We could be called King. I like that. Or so, Grandpa. Grandpa Simmons. So, what about you, Paul? What about me? Kids, family? No kids right now. No family, no wife. Boyfriends? No boyfriends. No, just young boys, man, anything? Just free, doing nothing, looking for the right woman, and having a good time. No family. Are you still like Gene? No marriage, no kids, or? Well, Gene's already showed that he's not a man of his word. So. Ooh. Ooh. No. No comments. Things change. Things change. You know, sometimes you think that you won't do something, and you do it. It's very hard for somebody to say they're never going to do something. I'm so, never going to get married. So, we are all invited to Gene's wedding. I'm never getting married. When? Yeah, I'm never getting married. When? That's good. Very good. I can't. It wouldn't be fair. Just too many other things to do right now. It's very hard to find the right girlfriend. Hello. It's very hard to find somebody when you're busy working all the time. And we're in the studio a lot. Yeah, that's why I won't get married. That's it. I'm just about to do Cher's album, which will be real exciting. And I just finished producing two of the Kiss songs. So it's very hard to find a girlfriend or a wife when you're doing that. You're also producing some new groups, Racket? Yeah, a band called Racket. Mm. Very beautiful young boys that Gene loved there. And too young for Gene, but very, very, very talented. Mm. And other than that, just having a good time. Mm. Trying to have enough time to have a good time and also play music. You try to balance everything out. Sometimes difficult, especially in Stockholm and in Sweden. Because we don't get enough chance to sleep because we're out all the time looking at all the beautiful women. So Eric, hello. Hello. What about you? No kids yet, soon. Soon? Yes. tell him. Yeah, Last night, yeah, really. No, I mean, I'm working on some outside projects. I'm managing an all-female thrash band called Harry Carey, and I'm working with them, developing them, and I'm also working on an animated cartoon rock band that I've written music for, and Bruce and I worked on and, you know, played all the stuff. And Gene is helping with us trying to get the thing off the ground. I'm shopping it to animators and toy companies and things like that. So if that happens, that's going to be really cool. That's it. And I have no time for anything else, so leave me alone. You got that one good. And Eric is also single. He is looking for the right girl. He's so lonely. He's got to find the right girl. So girls, send in your pictures. Little pictures first. Love. And you may be the one okay, now let's to feel the, Eric's love gun. Let's get the Bruce out of Bruce. I'm sorry, I'm taken. That's one of our jokes. Bruce, well, I'm nice. In love. I'm in love, actually. And her name's Christina, which is close to yours. Yeah. Yeah. But Christina's gonna stick her head out. It's real hard to think about family when you're on the road a lot. And no, it's not, that, Bruce. No, it's great to know that I do have someone to go home to and someone that comes and visits that's right. me. So that's don't forget it! Yeah, don't forget it. I must ask something. This tour, does the people know that you're Bruce? Yes, definitely. Oh, great. Yeah. So how did it feel in the trenches? The armor was heavy. And you ran the gauntlet. And the gauntlet, yeah. Because last time I called you Mark. Yeah, oh, it was difficult. But it was, it's, you know, it's not unfair. No.
The kids didn't know, and everything happened last minute. In the trenches, it's very difficult sometimes to recognize faces. Yeah. In the trenches, sometimes you only see the tops of heads. Yes. So or in my case, you don't see me at all. You don't see him at all. Eric had his hair cut tonight. Yes. You won't even recognize. Yeah, forget it. Eric had his hair cut. Yes. They cut off, how would you say? 10 pounds. Yeah, we do it by the pound. Yes. I had about 10 pounds of hair cut off tonight, yeah. When you arrived to the hotel today? No, right here, just a few short minutes ago. Hanging around. Stop it, Spunky, I will punch you. Yeah. That's I think it? You have to go, guys. Yes. It's fine. Thank you so much for showing us your rumpa. Your rumpa. Yeah. Your rumpa. And your grandpa. Let's do and, rumpa. And you're going to where? San Francisco. Tomorrow? Is it Helsinki? We stay here tomorrow. Helsinki. Mm-hmm. So we have a day off tomorrow here. Come find us. And find us and come. We want That's to right. taste all the sauces. We want girls. And then you go on to Helsinki? Helsinki. And then we go to Helsinki. Oslo. And then Oslo. And then we go to England. A tour of England. And then we go to Scotland. And then we go back to the States. And then we do a video for Let's Put the X in Sex. And then we sit back and watch it climb the charts. And then we call up all our friends in Sweden and thank them for making it number one. Kristin Lindsjö hade gjort det här reportaget och nu kommer nog årets godaste reportage. Det var jag och Jesse Wallin som var på godismässan i Älvsjö. Do you eat a lot of candies? No. Now that I've been in Sweden, goodies, yum. Smakar bra, va? Ja, välkommen till godismässan. Lars Magnusson, OLV. Äter vi för lite chips i Sverige? Nej, vi äter ganska bra, men det kan bli mycket mer eftersom att vi har de nordiska länderna som är större än oss. Dubbelt så stora är Norge till exempel. Hur mycket stoppar vi i oss? 2 kilo per person och år i Sverige. Är det nyttigt? Mycket nyttigt.
Allvarligt talat, är det här fet ohälsosam mat? Nej, det kan man inte säga. Jag menar, vi ska ha lite av livets goda i oss också. Det är inte bara tal om att äta nyttigt, utan jag menar, i måttliga mängder av snacks så mår vi bra. Vad betyder OS för er? Det betyder en hel del, för folk sitter hemma och tittar på TV och då säljer vi bra med snacks. Är det här någonting som ska ersätta hamburgaren? Nej, inte ersätta hamburgaren. Däremot ett komplement och en fokusering lite mer på korv. Kan du beskriva den här produkten? Det är inte bara ett nytt typ av bröd, utan det smakar lite annorlunda också. Ja, det är ett helt nytt koncept där vi jobbar med en dressing istället för det ordinarie senap och ketchup. Utan det är ett bröd som brödrostas, man gör hål i det, häller i dressing och stoppar i korven. Ett väldigt behändigt sätt att äta korv. Men det är ingen vanlig svensk varmkorv, den smakar lite tysk. Ja, vi har utgått ifrån att göra en typen tysk schinkenbockwurst med mycket högt köttinnehåll, mycket krydder i den. Den smakar riktigt korv det här. Men ingen vitlök, man kan träffa damer sen. Ja, man kan träffa damer efter. Bratwursten, där har vi vitlök, här har vi valt att jobba utan vitlök. Det här kommer det här från Danmark eller? Ja, ursprunget kommer nog från Frankrike, det heter egentligen fransk hotdog. Men den stora succén har hänt i Danmark. Man har jobbat med det här i ungefär 3 år nu. Och det är en succé nu, har tagit ungefär halva korvmarknaden i Danmark. Det är ett väldigt behändigt sätt att äta, man spiller inte på sig. Man kan ta med sig när man går, man kan äta den i bilen. Och så. Hur mycket korv äter svensken? Totalt vet jag faktiskt inte. Däremot kan jag tala om ungefär hur mycket man äter genom gatuköket. Vi räknar med att i gatuköket omsätts det ungefär 12 000 ton varor. Varav det fördelat hälften korv, hälften hamburgare. Och 12 000 ton, det är ungefär 1,5 kilo per person i Sverige och år. Så det är en ganska stor marknad. Och det här ska bli en succé över hela Sverige. Vi talade lite grann tidigare om att det kan vara olika matvanor på gatuköken i Sverige. I södra Sverige äter man någonting och i norra Sverige någonting annat. Det skiljer sig ganska mycket just på korvsidan. Tittar vi på hamburgare äter man hamburgare precis likadant från norra till södra Sverige. Korv äter man i Skåne, ska det vara smala stekta korvar. När vi kommer till Mellansverige äter man mycket skinnfri grillkorv. Och när vi kommer till Norrland äter man på tvären, något som kallas för parisare. Det är som en stor, tjock falukorvsskiva ungefär som läggs i hamburgerbröd. Men goodie, det ska bli en produkt som funkar i hela Sverige. Det ska se ut likadant över hela Sverige. Hur smakar korven egentligen? Ja, enligt skånsk mattradition tycker jag det här är rätt gott, kan jag säga. Suveränt. Känner ni igen problemet? TV Skandinavia sänder inte. Ettan visar en gammal Tor Modén-film som man har sett 3 gånger. Och tvåan, där är veckans pausfågel med Arne Weise. Vad gör man? Rusar ni till videobutiken? Den är stängd. Här är lösningen på problemet. Videoautomaten. Ja. Allt du behöver är Hollywood Express-kortet som stoppar in i insert card-hålet. Ja. Varsågod. Går man ut. Och du vill hyra en film, trycker här. Och du trycker din personliga kod, liksom en bankomat. Och du trycker in ett nummer från en katalog eller ett vanligt rap på sidan av. Och så där. Om du är nöjd med ditt filmram så trycker du OK. Och så kommer filmen och priset och du trycker godkänd. Och då kommer filmen ut. Fullt automatisk. Ingen kö. Fantastiskt. Ja. Finns det här någonstans eller kommer det? Ja, det finns. I Linköping har vi en automat i en videobutik. Ja. Som komplementerar 24 timers uthyring. Och det kommer att finnas i supermarkeder, kiosker och så vidare i Sverige också. Ligesom i Danmark, hvor det har været en jättesuccé altså. Pucko, det måste vara en av de mest svenska drycker jag kan komma på. Ja, det är det nog. Vi lanserade Pucko 54, så att det är en klassiker kan man säga. Hur mycket Pucko dricker vi per år? 5 miljoner flaskor, cirka. Varför är era flaskor så små för? Är det för att man ska köpa många? Ja, självklart. Det räcker inte med en, då tar man en till, va? Det är jättebra. Ja, jag vill ha den där. De här Mozartkulorna, det är ju en riktig delikatess. Vad finns det för historia bakom dem? Vet du det? Hur länge har de funnits? De har funnits i flera omgångar i Sverige och vi i Oskar Ågren har haft agenturen i 2 år. Och det är utsökt förklarat. Ja, verkligen. Var kommer de ifrån egentligen?
Bad Reichenhall i Sydtyskland, på gränsen till Österrike, precis nära Salzburg. Jag brukar passa på att köpa såna här när jag är i Tyskland. Är de inte lite färska när man köper dem där nere? Hur menar du då? Jag tycker de brukar smaka godare i Tyskland. Eller att de smakar färskare. Tror du att de är det, eller? Nej, det. Kanske inbildning, lite exotiskt när man är där. Det är ju att du äter den på platsen, ja. Känslan just då när du äter den. Det är smaskigt i alla fall. Det går att göra såna här själv, vet jag. Jag har försökt. De är inte riktigt lika goda, nej, men jag såg ett recept det någonstans. Det är svårt att göra. Ja, det var det. Men de tillverkas till stor del för hand, helt och hållet. Jaha. Så att, och packas för hand med... De sitter och gör allting för hand, helt och hållet. Fantastiskt. Lite grann görs. Har Mozart royalty på de här? Det kan inte jag svara på. He asks if... Mozart has royalty on this. No, he's not able. But we say his music was the best thing in the music life, and also our chocolate is the best chocolate in the world. Jag frågar dig, är det här det senaste att man tillför en ny dimension till spelen? Ja, det är just det här med simulatorerna som har kommit de senaste åren. Att få en mer verklighetskänsla i. Du upplever spelet på ett helt annat sätt där. Och den finns alltså i... Det här är en modell med flygplan och det finns även med bilar. Du kan sitta i en bil och köra, eller helikopter också. Så att det är en... Jag tror en trend som kommer mer för att stanna de här spelen. Hur många datorer innehåller ett sånt här spel? Ja, jag är inte mannen att svara på en sån fråga, men att... Det är en otroligt avancerad teknik i det här. Det är ju helt mikroprocessorstyrt. Vilken typ av videospel är populärast? Ja, för det där går i vågor. Ibland så blir det då att det ska vara flygplan. Ibland så ska det vara ska vi säga, brottning och lite karatespel. Och ibland så ska det vara bilkörning och så vidare. Och nu kan man säga att finns det en tendens att det är mera med bilkörning och typ den här med flygplan. Luftdueller, luftstrider och liknande, det är det som är på modet nu. Sen har ju även flippen kommit tillbaka de senare åren kan man säga nu. Den var ju borta för 2-3 år sedan, då var det inte alls populärt med flipperspel. Är det nostalgi eller? Lite grann ligger det där. Men det är en annan åldersgrupp också som spelar flipper kan man säga. Man har en mer vuxnare publik på det här. TV-spelen och simulatorerna här, det ligger lite ungdomligare så att säga. 15-16 år har vi den största publiken där. Sanna, nu har jag hyrt en bra videofilm. Jag har ingen lust att grisa ner kastrullerna hemma. Nej. Med popcorns slask. Hur gör jag då? Jo, då tar du den här microwave popcorn som kommer från Golden Valley och bara river upp plasten, viker upp den här. Det ser ut som en dammsugarpåse. Ja, det är bra, då kan man känna igen dem. Så lägger man in den här i popcornsen och trycker på en knapp och väntar. Hur lång tid tar det egentligen? Det beror på vad man har för mikrovågsugn. Ungefär 3 minuter brukar det ta. Snattar man lite här. Kommer det salt överallt? Ja. Smaka. Ska ni slå stora GB-jätten här nu? Ja, vi finns ju idag i Stockholm på en 900 ställen ungefär i Stockholmstrakten som vi jobbar med. Vi jobbar mest med pinglass och med hårdglass. Det syns inte så mycket ute på livsmedelsaffärerna utan vi kör på servicehandeln. Vi har fått en annan glasskultur i Sverige nu va? Stämmer bra. Man äter mjukglass och... Ja, och mer kvalitetsglass, gräddglass, det är det som har slagit, mjukglass. Jaha, era hemgjordglass, kallar man det för det? Nej, det här är gräddglass. Den kommer direkt från Danmark, så det är den riktigt fina gräddsmaken på den. Vi tar köttbullar nu. Så det är djupfrust, ser ut sådär. Det spärde 2 minuter att fritera den. Där ligger det. Så trycker man B-knappen.
2, 1, 0. Nej, nu. Öppna. I'm the MC Mac and I think you're fine. I'll tell you again like I said it before. Come and get the loving cause you know it's hardcore. Love poetry, the rap's viciously. Dump that sucker and come with me, cause I'll rock you in the place to be. And this love bone's gonna set you free. Take you higher, kill your desire. Melt that loving and light your fire. Wake you up right out that dream. Make you laugh and make you scream. In ecstasy, naturally I'll have you tripping in reality. Roses are red, finest are blue, so come and get a taste of MC Be True. At night I dream of a lover, when I go to bed, I wake up and there's no one there. I wish that I could discover what is in my head, cause this is more than I can bear, yeah. Mystery, mystery, hold on me, gotta hold on me, let me be, only see you when I go to mystery, mystery, hold on.
We wish everybody who's watching TV Scandinavia a Merry Merry Christmas and a Happy New Year from Lily and Susie. It's a mystery. Swedish artist Charlie, just behind me. Hi. Hey. Beside me. Sorry. Det låter bra. Vem har skrivit det där? Den har Göran Ehrenfeldt, Frank Lamotte och MC Betrug skrivit. Good song. Det är så här att Charlie är alltså Sveriges enda förkylda person just nu. Mm. Så hon känns sig ganska ensam. Jag känner mig mycket ensam. Det var liksom fel helg det här du blev sjuk på, var det inte det? Ja, men man kan inte alltid välja tillfällena. De kommer. Vem är Stonebridge? Stonebridge, han har producerat den här låten och han är med i Swimix. Han är diskjockey egentligen? Ja, precis. Alltså han jobbar mycket i studio. Han och JJ har tillsammans producerat den här. JJ också DJ? Ja, också från Swimix. Mm. Det är lite dit vi är på väg nu, att det är diskjockey som börjar producera musik. Ja, det är väl det senaste. Senaste ropet? Senaste ropet, ja. Betyder det här att, är det här liksom en angivelse vart din musik är på väg? För det här låter ju inte alls som din första singel egentligen. Nej, det här är lite annan stil. Men vi är väl på väg ditåt. Du är lite så här kultig, du uppträder på såna här halvkultiga ställen. Vad heter det? Makeup? Ja, jag sjunger gamla jazzlåtar där. Är inte det ett gayställe? Jo, det är det. Jag trivs bra där. Ja. Mycket bra, trevlig publik. Mycket bra. And this is MC... Be true. Be true. Be true, Leon. Be true now. All right, MC. All right. Welcome to Sweden. Thank you. Tell everybody where you're from. You're Minneapolis, mm-hmm. USA. First time in Sweden though, right? Yeah. You like it? Did you like working here? Or good? Too cold? Yeah, it's cold. Actually, I've been here a year and a half, uh-huh. And my wife, mm-hmm. We met in Minneapolis. Uh-huh. So actually, I've been here a year and a half. Mm. All right. But it's my first time really, you know, in the limelight. All right. And in Stockholm. Well, it's good, and Stockholm welcomes you. Thank you. Even though I'm not from Stockholm either, but you know, hey, it's very good. Word up. Peace to everybody in Stockholm. Okay. All right. MC Be True. Yeah, that's right. He's being true. Huh? Charlie? Ja. Oh. Yeah. It's me again. Right. Hur ska du fira nyårsafton, Charlie? Jag firar ju den med dig. Jaha. Jag är ju här. Så stannar hela natten? Ja, precis. Wow. Hela natten. Wow, bättre än vad jag önskar mig. om du fick räkna upp 3 stycken av 88 års bästa plattor som har betytt mest för dig, eller som du tycker har varit bäst, vilka skulle det vara? Oj, vilka fråga. Du får inte ta med egna. Jaha, ja. Nej, men... naturligtvis Prince LP'n. Och... jag måste faktiskt erkänna att jag köper inte skivor så mycket själv. Och jag lyssnar inte speciellt mycket på andra heller. Vad gör du? Samma frimärke? Ja, det är min hobby. Ja. Det är bara fritidsutsättning. Ja, det är det. Man måste göra något allvarligt. Ja. Vad önskar du 89? Jag önskar att få fortsätta med det här. Att vi ska börja jobba med LP'n, att den kommer gå bra. När går in i studion och resten? Vi kommer gå in nu i januari. Och i april, början av april, så ska den finnas ute. Nu ska inte jag plåga din röst mer. Tack för att du kom hit. Tack så mycket. Gott nytt år. We're saying Happy New Year. Yeah. Happy New Year. Jag önskar TV Skandinavia. För mer mer än MC Be True. En Charlie en Sven. Hej då. Hej då. Hej då, Happy New Year. Talk about a threat to us. Stay in the light.
staying alive when the night is cold. But then a friend of mine was gone one day. I knew there couldn't be another way. I hold you tight, I hold you tight when the night is cold. Love and devotion, love and devotion may be news to you. Sincere emotion has to last all through. But when the night is cold, protect my heart and soul. Keeping our mystery alive. I never thought they could be serious with all this talk about a threat to us. Staying alive when the night is cold. But then a friend of mine was gone one day. I knew there couldn't be another way. I'll hold you tight, I'll hold you tight when the night is cold. Serious with all this talk about a threat to us. Staying alive when the night is cold.